Välkomna, var femte kapitel. Jag heter Isabel och med mig har jag Jonas Bäckelin. Så idag så börjar vi närma oss julafton. Och då kanske ni med eleverna vill göra lite egenkomponerad julmusik. Och ett av de här verktygen som finns för en Chromebook, det är ett företag som heter Soundtrap. Så att jag har fått träffa Pontus från Soundtrap och vi har gjort ett reportage. Så det kommer att vara reportage och du kommer att känna till lite mer angående vad Soundtrap är, hur ni kan använda det i klassrummet. Och sen, vad är vår show and tell idag? Jo, då tänkte vi på samma spår att Soundtrap finns också som något som heter Android-app. Och många har frågat mig det här med Play-butiken. Så att man har en Play-butik och så har man något som heter skolans appar. Och det kanske är lätt att förstå, men man undrar ibland, var kommer de här apparna ifrån? Så att jag tänkte försöka visa det, hur man lägger till och hur man till exempel kan fråga sin administratör för att lägga till flera appar. Så att det är vår show and tell idag. Och det är superspännande och vi ser fram emot 2020, för 2019 har varit en jättestor år. Mm. Vi har börjat precis med goda lärtips till er. Till exempel under 2019 och 2020, Jesus kan inte prata svenska idag, kommer bli ännu mer spännande. Och vi börjar nästa år med att diskutera lite grann vad Google Trainer är och hur man kan bli en Google Trainer. Och för oss som är Google Trainers, vi måste recertifiera oss för att behålla vår Google Trainer status. Så vi kommer gå igenom det i januari, men innan dess är det jul och nyår och de tre visa män den 6 januari som vi firar i Spanien. Yes. Så från oss till er, vi önskar er god jul. Riktigt god jul. Och väldigt gott nytt år. Nu kör vi reportaget. Hej, välkomna. Nu ska vi ta och titta på verktyget Soundtrap. Och jag har med mig en gäst, så vem är du? Ja, men hej. Pontus heter jag. Jag jobbar på Soundtrap for Education och min roll är då Customer Success. Jag jobbar med support och tutorials och lite workshops här och där. Och jag vill att ni ska lyckas så bra som möjligt här i vårt härliga program. Mm. Och vi tänkte nu visa det här med, ni ser redan på bilden här nu att Pontus är med mig via att jag bjudit in honom. Och det är bara att trycka på den lilla ikonen som ni ser här. Och sen så genom att känna till hans namn. Något som är viktigt, du sa någonting om det här med Walled Garden. Ja, precis. Walled Garden är en säkerhetsåtgärd som vi har lagt in i Soundtrap för skolor. Och det är som en ringmur runt kontot kan man säga. Och det här är framförallt då för elever som är under 13. Och det gör att man kan inte bjuda in en person utanför skolkontot om man är i Walled Garden. Så det måste man då stänga av för att kunna möjliggöra samarbeten utanför skolan. Men inom skolan och med andra lärare? Så går ja, det. Precis. Perfekt. Och vi ska på den här korta tiden också titta lite grann på när man samarbetar här nu. Så att det är vårt projekt, det ser vi båda samma. Mm. Och jag tar nu och lägger till ett spår så får du gärna göra samma sak. Ja, spännande. Och jag väljer nu, ni såg att det fanns massa instrument att välja, men här så var det då ett piano. Och nu har jag då touchskärm och det tycker jag är lite snyggt att jag kan ju faktiskt spela på den här. Och nu vet jag inte exakt hur ljudet kommer komma in i vår inspelning, men det är ändå så. Du kan ju lägga till lite trummor så får vi se. Jag gärna. Nu har jag där en liten inspelning och då ser ni att stå gör dig redo. Och där börjar inspelningen. Och då tar jag. Och så tar jag på stopp. Och trots att ni kanske inte hör den inspelningen så ser ni ändå vad som händer här nu. Så att jag trycker på spara. Och då plingar jag till hos mig och då trycker jag på synk här. Ja, och jag ser också det att nu har jag lite många ikoner här så jag provar och ser om jag kommer undan där. Så. Och nu står det också att jag kan synka. Härligt. Och då ser jag fortfarande mitt grand piano. Precis, men nu lade jag till lite hi-hat så här, ja, så nu ska du kunna perfekt. Se det. Då provar vi det. Ja, och då ser jag att det kommer till en till rad. Och som ni ser här nere så kan jag så då ta play
och stiligt, verkligen. Ja, låter bra. Vilken hit. Verkligen. Är det något mer som du skulle säga? Jag tycker det här var ganska bra. Jag ser att det ligger importera fil. Ja. För att det kan ju vara så att vi har en musiklektion där de spelar riktiga instrument eller sjunger i stämmor. Mm. Så att det precis. Kanske kan vara en bra importera. Och hur är det nu? Jag har för mig en gång att man kan även, om rytmen inte stämmer 100%. Mm. Ja, alltså det går ju att göra liksom drag and drop som det heter. Du kan dra in en fil som du har på datorn eller din Google Drive, så det bara dra in i projektet och så kommer det fastna där. Den kommer tyvärr inte känna igen tempot på det klippet. Men det gör vi på alla våra egna loopar, så har vi känner igen tempo och känner igen tonart, så där kan man ändra hur som helst. Jag kan försöka visa det lite snabbt här. Mm. Och igen nu, för er som inte håller på med musik, så jag har nämligen, det var därför jag frågade Pontus, för jag har sett att det kan hända att någon har spelat lite fortare, någon har spelat lite långsammare, så kan man få dem här att matcha varandra. Och som ni hörde där, om det är en inspelad fil så är det ett annat format, men är det en MIDI-fil misstänker jag att det är som ligger i den här, så kan den alltså analysera och ändra tonart och rytm. Precis. Jag ska lägga till piano här. Mm. Och då ser jag att den går i E-moll. Och du spelade i C, tror jag. Mm. Jag har inte absolut gehör, men jag har ganska bra gehör. Mm. Och då ska jag bara ändra så att den matchar då det du spelade. Ja. Yeah. Jag tror att det har inte kommit upp någon information om synk. Och där kom synken. Nu klickade jag på save. Det är då det kommer synk. Ja. Det kan vara bra att känna till. Jag vet inte vad det här blir för låt, Jonas. Men, det är julmusik. Ja, kanske. Men jag tror nästan, är det något mer annat som du tycker att det är någon som börjar? Som sagt, de kan bjuda in varandra, de kan skapa musik. Är det någon annan sån här viktig start? Jag tycker att det är jättebra början att lära sig och bli lite bekant med det här loopfönstret som ovanför samarbetsknappen där. Ja. För där har vi ju tusentals olika ljudloopar. Vi har även ett samarbete med freesound.org som är världens största ljudbank. Ja. För alla möjliga olika ljud. Så där har vi liksom fågelkvitter och jag skriver in jingle nu, så kan vi se om det är jingle, och kanske vi har, där var percussion stod det med jingle bells. Ja, det kan ju bli intressant. Och man kan lägga till det också att Freesound är ju liksom ett öppet forum för vem som helst att lägga upp saker, och då kan det komma in lite olämpliga ljud och sådär. Men vi har lagt på ett filter för de ljuden, så att vi har liksom kurerat ljuden för skolor då, så att det inte ska komma så mycket eller några olämpliga ljud egentligen. Just det. Men jag tror det här är så mycket vi hinner med den här gången, och de som vill veta mer, de misstänker jag kan ta kontakt med dig. Absolut. Det går alldeles utmärkt. Om man vill ha teknisk hjälp så kan man skriva till support@soundtrap.com, för där sitter jag och svarar. Jag skulle rekommendera det. Mm. Ja, men det, och så kan man då sitter jag. Yes. Ja. Suveränt. Men tack så mycket för det här reportaget. Ja, men tack Jonas för fin musik. Mm. Tack. Ha det bra. Så, då ska vi göra en kort demonstration kring det här som kallas för Play-butiken, där man använder sig av Android-appar. Så om ni inte har varit inne här tidigare, så ser ni att i den här Play-butiken så finns det en meny som kallas för hamburgermenyn högst upp i vänstra hörnet. Och där finns något som heter Mina skolappar. Och det som är spännande här är att här kan man bland annat uppdatera de olika apparna som finns här, och så ser ni att det finns installerade appar, och sen så finns det här som är bibliotek. Och det är det här som är det speciella, att nu ska vi se om jag har den här. Nej, det har jag inte, jag har Google Foto, men ett tillägg eller
app man kan använda sig av är den som heter Google Expeditions. Och Google Expeditions är ganska stor när den hamnar som en installerad app. Och därför så är ett bra sätt det är att be er IT-tekniker att lägga den som en resurs i biblioteket. Vilket gör att man kan då installera och vi kan ta en som fanns här, vi hade foto där. Så väljer jag att installera. Och då hamnar ni förstås under installerade appar. Och sen när man känner att nu har jag använt den här och är färdig, då så tar man och avinstallerar. Och då kommer den att hamna i biblioteket igen. Så att det är alltså godkända appar, men som man då för att spara utrymme på själva Chromebooken kan man lägga dem i biblioteket. Och då heter det här tillåt installation. Då går vi tillbaka och tittar nu på installerade appar. Och där ser vi att Google Foto finns, så man kan öppna den. Men om jag här nu tar och klickar på den så finns det också alternativet avinstallera. Jag säger okej. Och nu när den är avinstallerad så ser vi att nu finns den inte med på installerade appar men är tillbaka i biblioteket. Här nere. Det var det jag tänkte visa.